Och en Georgic, fotbollsskolan är över för ikväll och ja, Freja fortsätter festen, men vad tycker du är höjdpunkterna från kvällens gala? Höjdpunkterna? Såklart att de som ska hyllas bör hyllas på scen. Galor är inte min grej riktigt, om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker de flesta galorna är riktigt torra. Den ikväll var bättre, men det kanske för att jag och Henok också fick säga lite vårt om Kista Galaxy och Rinkeby United. Och om du väl den kameran så är den dansande Henok i bakgrunden. Så. Och Bo Jan kommer här också. Där ser jag. Det var väldigt uppskattat. Många som hyllar det på sociala medier också är insatt. Så vad betyder det? Det är det verkliga livet. Ideella arbetet. Det finns ju större hjältar än vad jag själv är i de områdena. Men man måste vara en förebild. Man får inte glömma var man kommer ifrån. Men då måste man göra det med kärlek. Kan man tycka att det behövs mer sånt i dagens fotbollsvärld? Inte bara i fotbollsvärlden. Allmänt 2015. Jag sa att vi alla har ett hjärta någonstans. Och det är på tiden att vi tar fram det. Och visar hänsyn mot varandra och inte dömer varandra. Det är en väldigt viktig grej. Du var inne på lite, galorna brukar ju få sin beskärda del av kritik varje år. Vad tyckte du om i år? Var det några, det var bättre än vanligt? Jag sa att det var bättre än vanligt kanske för att det var så bra snack kring vårt bord. Det handlade mycket om de som man har bredvid sig och jag hade bra bord faktiskt. Men det var väldigt kul att se speciellt saker eller folk, inte bara guldbollen, inte bara diamantbollen utan allt runt omkring, att den ger så mycket till så många människor. Flickor, telefonen, flicklandslaget under 19 som vann ju. Fantastiskt, ser dem på sin res glädje och prata med en familj. Det är sånt som ska hyllas och bör ta fram. Sen vet vi själva att galen kan vara en lång sömnpiller ibland. Många som överraskar att Karlgren inte vann priset som bäste målvakt. Vad är dina tankar kring det? Såklart att Patrik borde vara kring där. Om Isak har respekt till honom, har gjort mycket för svensk fotboll, men att vinna U21-guld och vara så pass avgörande som man har varit både i AIK och för svenska U21-landslaget, så kanske man, juryn borde tänka lite annorlunda och ha en annan röst på scen, en framtid. Isak är född 81, Patrik är betydligt yngre och det är svensk fotbolls målas framtid. Är du besviken på beslutet? Nej, jag är aldrig besviken på beslutet, men skulle skönt att höra kanske en annan röst också. Du, vad väntar nu? Festligheterna fortsätter här. Faktiskt, jag ska tidigt upp imorgon. Jag ska till Singapore. Har lite affärer att göra där, så att det blir en tidig hemgång. Jag ska snacka av mig först. Ja, det är bra. Sist av allt, du såg lillgrabben Melvins passning till Zlatan där var uppe på scen. Vad säger man om det? Ska jag säga, Melvin, du är en riktig liten legend. Fortsätt att göra det du gör.